från Trängen i Linköping. Nu har vår kamera på Lejonbacken fångat in kortegen, nu på väg över Norrbro. Slottsbacken. Förbi paraderande trupper ur tygförvaltningsskolan. Vi ser där nu den kungliga och kejserliga kortegen. Som snart är framme vid målet. Tillsammans med ståthållaren på Stockholms slott, generalen Torsten Fries och förste hovmarskalken Wetterberg.